11:15 eller 11:10. Så 11:15 för matte 2b, 3c, 3b, förlåt. Och 3bc vux och 11:10 för matte 3c. Okej. Vad säger den? Beräkna värdet för uttrycket 2. Så multiplicera med a, subtraherar med 2 i parentes i kvadrat, subtraherar med 2a, multiplicera med a minus 3, eller a minus, subtraherar med 3, i parentes, om vi surrar, a är lika med 4. Vi tar först, vad säger den, a, före förenkling, så vi ska inte förenkla, så vi har 2. Multiplicera med 4, subtraherar med 2 i kvadrat, subtraherar med 2a, 2, multiplicera med 4. Och sen vi har parentes 4, subtraherar med 3. Så har vi 2, 4, subtraherar med 2 är 2 i kvadrat, subtraherar med 8, multiplicera med 1. Så har vi. Eller kanske som ni är vana här i Sverige så skriver man 2 multiplicerar med 2 i kvadrat istället. Så tar man 8 multiplicerar med 1. Det spelar ingen roll. Sverige kanske är mer van på den här. Mm. Då har vi 8. Så tar man 8. Då får vi 0. I B. Vad säger B nu då? B, efter förenkling. Vi skulle förenkla. Jag hoppas att jag har inte gjort fel där. Mm. Titta. Jag har inte löst dem innan. Så vi har 2. Multiplicerar med. Det är en kvadreringsregel. Så har vi A upphöjt till 2. Subtraherar med 2. Multiplicerar med A. Multiplicerar med 2. Och därmed 2 i kvadrat. Och sen vi multiplicerar in 2a så vi har negativ 2a i kvadrat. Och sen negativ 2 multiplicerar med a. Så vi har negativ 2. Och sen vi har negativ 2a multiplicerar med negativ 3 så vi har positiv 6a. Det här är a. Där. Då har vi. Vi förenklar. Vi multiplicerar in så vi har 2a i kvadrat, subtraherar med 4a, och därmed 8. Sen vi har negativ 2a i kvadrat, och därmed 6a. Så har vi, den här är 0. Jag tror jag har gjort fel här. Vi har 4a multiplicerar med 2. Det ska vara 8a. Den här ska vara 8. Så har vi negativ 2a. Därför vi har 6a där. Och därmed 8. Så har vi negativ 2 multiplicerar med 4. Alltså a är 4. Enligt uppgiften. Så har vi negativ 8, och därmed 8. Så har vi 0, så vi fick exakt lika. Men det var enklare här då. Jag skulle kunna tro att ni får bestämma vad det är enklast. Om ni förenklar först och sen sätter in värde. Men det finns tillfälle att ni måste förenkla. Ni måste förenkla först. Särskilt när vi pratar om rationella uttryck. Senare. Så det viktigaste är att förenkla först. Men i det här fallet det är lättare att förenkla. Än inte förenkla. Att sätta in värdet direkt.